Andreas Ek heter jag. Här är jag idag för att presentera en del av våra bröd och bakverk som vi tillverkar i Källby. Om vi börjar med brödet här så jobbar vi med förgräddat bröd. Det gör vi för att kunden själv ska kunna anpassa för hur mycket gräddning man vill ha på brödet. Förutom att allt vårt bröd bakas i Källby så jobbar vi också med lokala råvaror. Vi jobbar med mjöl ifrån Bertekvarn och vi vill helst ha ett vårvete. En sort som heter kvarna, som har ett högt proteininnehåll som ger de egenskaperna i brödet som vi vill ha. Vi får ett saftigt inkråm och en elastisk deg och så vidare. Vi jobbar med pullishdegar framför allt. Pullish kanske man inte alla känner till. Det är en lös fördeg som ger ett saftigt inkråm där vi får vätskan kvar i brödet med de egenskaperna vi vill ha hos brödet. Viktigt att nämna är ju med hanteringen av våra bröd också. I och med att vi bakar mycket med surdegar och polishdegar så håller de vätskan väldigt bra. En del har problem med frysplats, att man inte kan ha bröden i frysen. Det går jättebra att hålla de här bröden i torrförråd ett par dagar minst. Och sen gräddar de efteråt det. De klarar av det hur bra som helst. Det är också så att när man väl har gräddat bröden så kan man utan bekymmer använda dem dagen efter igen. Vi har matbröd i alla dess storlekar och former. Allt ifrån stora bröd till riktigt stora bröd, ner till paninibröd med mjukare skorpa. Och vi har baguetter av lite mera traditionell stil. Och vi har surdegsbaguetter. Vi har fastfoodbröd. Detta är ett potato bun som exempel. En briochedeg med potatis. Vi har flatbreads. Som är med ost och örter. Utbudet av matbröd är väldigt, väldigt stort. Och det här kan vi säga är ett axplock av det vi har i vårt sortiment. Allt vårt bröd bakas också fristående, vilket innebär att vi inte använder oss av några formar. Det gör att vi får bröd som visserligen ser väldigt lika ut varandra, men de inget bröd är helt det andra likt, utan det blir unika bröd. Och det gäller även till exempel våra hamburgerbröd. Så att man får en unik känsla för varje bröd. Sen har vi också vårt sortiment av bakverk och vetedegar och kaffebröd. Allt ifrån vetedegar i form av kanelbullar och kardemummabullar, vaniljbullar, till vinedegar och smördegar med vinebröden. Våra egna sineller, just denna är med citron. Vi har munkar och donuts i massor. Och croissanger, allt för frukosten till kaféet och till hotellverksamheten.